Alex! Kolla vad jag har! Det är super duper fighting megaspel 3 och en halv! It was not by chance that this trouble came. Ibland när jag tänker tillbaka på tiden som har gått, så minns jag saker, förskräckliga saker som jag aldrig har förstått. Som den gången då Viktor gick på stan, han såg en tjej som åt en banan. Han synade henne från topp till tå och tänkte att det måste bli vi två. När det blir singar, lossar hår, med texten på sidan, like som kiré. Ja, det
skulle göra allt hon kan för en vän eller två och en enkelt fotograf.